Match väntar mot AIK borta imorgon. Hur har ni förberett er inför den? Ungefär som vanligt. Vi tränade på universitetsplanen igår och här på Bernabeu idag. Och nu väntar vi på matchen imorgon. Vad kan vi förvänta oss för matchbild i matchen mot AIK, tror du? Ja, det får vi se lite grann. De har ju rätt så, vad ska man säga, stora möjligheter eller utmaningar kanske man skulle kunna säga också emellanåt, att beroende på vilka spelare de väljer så förändras deras spel rätt så mycket. De kan kombinera med Markkanen för en typ av spel tillsammans med Goitom på topp då, eller med Igboan Anike. Lite grann beroende på vilka kantspelare de har disponibla så förändras också deras kantspel rätt så radikalt. Så att vi har förberett ett par scenarion och det ska bli kul att se när laguppställningen kommer hur de kommer att göra. Men ja, det känns som att vi är rätt så väl förberedda. Vad tror du blir den stora skillnaden från de tidigare två matcherna vi haft? Ja, det kommer ju vara mer folk och annan inramning och så kring matchen förväntar jag mig nog. Och det är ju härligt inspirerande, så att det är jävligt roligt faktiskt. I övrigt så, jämfört med förra matchen, så vi kan ju inte blunda för att det här med underlaget, det är ju en stor utmaning för oss. Och vi jobbar hårt för att verkligen hitta ett spel, ett fungerande spel och få lite kläm på det där hur vi ska göra när det är naturgräs och så också. Och det känns som att vi kommer närmare och närmare, men vi väntar väl fortfarande på den där riktiga kalasträffen när det gäller naturgrässpelet också. Så att den siktar vi ska komma på söndag då. Vad är de stora väsentliga skillnaderna jämfört konstgräs, naturgräs, för de som kanske inte vet hundra? Ja, det är rätt så mycket faktiskt. Men framförallt för oss så är det ju hastigheten på spelet. Det blir helt annan fart i passningsspelet när vi är på konstgräs. Och naturgräset, det går inte alls lika fort. Och det påverkar oss jättemycket. Framförallt som vi kanske har byggt vårt spel rätt mycket på möjligheten att kunna växla tempo. Inte på att bara köra som humlor i en burk så länge vi åker, utan att vi vill gärna spela med ett varierat tempo i vårt passningsspel, och när vi anfaller är vi mer angelägna om att kunna växla tempo än att det tvunget ska gå i högsta fart hela tiden. En sån här träning på Bern idag, dagen innan match, hur ser den ut? Är det fullt ös eller vad tittar man på mest? Ja, nej, för oss handlar det mer om att fånga en känsla. Att hitta pigga ben och lite grann sådana bitar. Så att dagen innan match gör vi sällan väldigt lite som är just kopplat till själva prestationen imorgon. Mer än att hitta pigga ben och en positiv känsla in till matchen. Då. Men ibland så jobbar vi med några taktiska moment som vi kanske har brutit loss som vi vill titta extra noga på inför matchen. Vi brukar gå igenom och prata lite grann om fasta situationer och sånt. Men mycket handlar om känslan idag. Vad fångar ni för känsla idag då? En positiv ÖSK-känsla.